kalde 3-1-sejr i Skotland mod Celtic. Hvad siger man så? Nej, fremragende. Nej, det er helt fantastisk. Jag har knappt ord alltså. Riktigt bra hållinsats i det och vi gör det svårt för Celtic här på hemmaplan, så det är en fantastisk känsla. Vad var det där lyckades? Nej, men vi stänger ytorna bättre som än vad vi gjorde där hemma i första halvlek i alla fall. Får vi några fina möjligheter när de tappar bollen och vi skårar på våra möjligheter också, så det är perfekt. Og en helt sindssyg redning for dig. Hvordan husker du den situation? Nej, det ved jeg knapt selv. Altså. Ja, jeg forsøger bare at komme op og flaxa til, og jeg lykkes få hænderne på den på noget sätt. Så jeg får kolla på den sen efter, så den bliver god at se. Og det er jo ikke nogen hemmelighed. Det er sådan et nyt hold. Mange nye spillere i sommer, blandt andet dig selv. Hvad betyder sådan en sejr her for sammenholdet og for fremtiden? Nej, men jättemycket. Självförtroendet til hele holdet og nu är framåt i även i ligan. Nu måste vi ta med oss detta. Det är så här vi måste spela för att vi ska kunna prestera. Vi presterar på den här nivån och hoppas att vi fortsätter att ta med detta nu och in i sista delen av säsongen nu. Vad betyder det att ge de här 1200-1300 danska fans att resa med här över sin upplevelse? Jag tror de är verkligen glada för att de tog hit och fick en god stämning och en god resa självklart. Så är vi klara att ge dem en resa med här. Vad sa du? Så vi klarar att ge dem en rejs mere også? Ja, selvfølgelig. Det er perfekt. Det er bra at få komme ut og se lite av Europa her. Tillykke med det. Yes, tak.